har världens första plug-in hybrid Euro 6 för lastbil. Den klarar upp till 60 km i eldrift och dessutom en RME-motor på det här. Det här kan vara en väldigt intressant lösning för staden och många åkerier, transportköpare och samhället i stort. Så idag ska vi ta och lära känna den mer och se på dess egenskaper. Vad är egentligen en plug-in hybrid lastbil? Det blir häftigt. Ja, men det är ju helt magiskt när man kör en lastbil och den går över från RME eller dieseldrift till eldrift. Det blir liksom tyst. Och här förstår man ju liksom en första smak eller mersmak av hur kommer det kunna se ut i stadsbilden när det går med tystare fordon, elektrifierat eller gas eller vad det nu kan vara. Nu kör jag in här mot stan och närmar mig miljözonen. Och här väljer jag nu att gå över till eldriften. Det blir ju helt tyst i stort sett, det är ju häftigt. Nu finns det ju också miljözon 3 som kommuner och städer kan använda sig av. Vi får se när de kommer tillämpa det. Men när det väl händer så är ju Scanias PHEV en av de bilarna som är tillåten att köra in i staden. Många andra länder där har man också peak-certifieringskrav på hela fordonet. Det betyder att då ska man hålla 72 decibel eller under. Och då har man gjort att det är möjligt att kunna få göra andra typer av leveranser. Då har det ju varit flera exempel där man då, i och med att man kan köra nattetid så slipper man stå i köerna på dagtid. Du kan nyttja lastbilen och chauffören mycket mer. Du kan köra flera skift med den och du kanske också dessutom får lasta och lossa där du inte hade fått göra annars nattetid. Så den här flexibiliteten, att man då kan åka på eldrift där det behövs i bostadsområdet och ändå ta sig fram med RME eller dieseldriften på den stora vägen för att kunna göra flera skift och längre distanser. Det blir ju fantastiskt bra blandning alltså. Så det är häftigt. För att förenkla vardagen så har vi också möjlighet till Scania Zon där man kan innanlägga en geografisk zon på vart bilen ska gå i eldrift och vart den går över till HVO eller RME-drift eller vad det nu kan vara. Sker på automatik. Trevligt, enkelt och bra att använda. Vi har kunder som har erfarenhet från HEV och nu också PEV sedan tidigare. Och det finns de som har kommit upp i 50% eldrift kan man säga när dagen är slut efter körpasset. Det är ju jättehäftigt, högt nyttjande av eldriften, batterierna. Vi har också kunder som har erfarenhet sedan tidigare från HEV, alltså hybrid Scania-lastbilar. Som har berättat att de har fått en lägre förbruk med 20% tack vare hybrid. Det är häftigt i det. Men det kräver såklart rätt körning, rätt rutt så att det passar. EU har också en dispens som gör att beroende på hur bilen är lite spesad och vilken vägtyp du kör så kan man få åtnyttja sig av att bilen kan få väga 1 ton mer. Det här blir väldigt bra för nyttolasten såklart. Någonting som skiljer BEV och PEV och elfordonen gentemot alla andra bränslen är ju att här får vi tillbaks energin med hjälp av utrullning eller när vi faktiskt bromsar. Då får vi tillbaks en del av energin genom kapacitorer och till batteriet, energi som vi sedan kan köra framåt igen med. Det här är den stora fundamentala skillnaden och det är så häftigt och det är så smart. Och det känner man verkligen när man kör ett tungt fordon som det här, hur mycket energi man får tillbaka. Till BEV-bilar så är ju det här med laddinfrastrukturen såklart superviktigt. Till en PHEV-bil så är det också viktigt. Men här kanske det mer handlar om att hitta opportunity charging. Alltså möjlighet att ladda under tiden du kör på rutten. Eller om du har fått köra på en helt ny körning så kanske det ändå dyker upp en möjlighet att ladda vid det tillfället. Här har jag hittat den i alla fall. Här ska jag gå in och käka lunch. Och det passar ju bra här vid Falutorget har Göteborgs Energi. Laddmöjligheter, så då kan jag sätta bilen på laddning och så gå in och käka. Det är ju bra. Det är ju win-win, eller hur? Både jag och bilen får ny energi. Vi kan också göra forcerad laddning så förbränningsmotorn hjälper till att ladda upp batterierna på vägen in till staden. Det är ju riktigt toppen om man inte haft möjlighet att ladda på nätet precis innan.
Är det så att körningen kräver dubbla skift eller 24-7, ja då är det här en perfekt bil. Den är ju flexibel, både kunna köra med elen och ändå kunna köra långdistans och blanda bränslena där. Här kan man ju faktiskt ta med sig släpet om man har kört första skiftet in i staden och sen behöver köra en längre bit med en liten annan typ av mellantransport kanske. Ja, då är det bara att ta med sig släpet och göra ytterligare ett jobb. Det här tror jag kan vara instegsmodellen för många som tänker börja med elektrifiering eller med hållbart alternativ. Här är man ju verkligen flexibel och kan göra många olika typer av transportunderlag. Det är en helt fantastisk känsla när man kan köra iväg med både bil och släp bara på el. Och framförallt med den här boosten den har. Man får ju verkligen en extra boost när elmotorn går ihop med förbränningsmotorn. Idag har vi fått se hur flexibel P-Heaven är. Och det tycker jag har varit väldigt intressant. En lastbil i plug-in hybridformat. Det är grymt. Ja, nu är det bara för mig att tacka för idag. Och så på återseende i någon av de andra filmerna. Ha det gott. Hej hej.